Upp Maria Ågenes. Du är barnmorska och verksamhetsledare på något som heter Mammaforum, Doula och kultur. Nu säger jag tolk just det. Och den verksamhet som du bedriver tillsammans med kollegor handlar väldigt mycket om att låta kvinnor som är utrikesfödda få dels en sammanhållen vårdkedja, allt ifrån när man är gravid till man genomgår sin förlossning och första året efter barnets födelse. Jag tänker också att ditt arbete speglar väldigt mycket av vad händer när barnmorskan kliver lite grann som Karin sa utanför sjukvårdens vägar och in i samhället. Så det blir spännande att få lyssna på det. Tack. Jättehedrad att Vårdförbundet och juryn har bjudit in Födelsehuset till att få lov att vara en del av vårdgalan. Och jag känner mig jättehedrad att Urra och falla er här som ju är vår verksamhet. Att ni kom hit idag i denna snöstorm, denna mystiska dag kan man väl säga, som är präglad av väldigt, väldigt mycket. Så Födelsehuset, det är en ideell förening där det både är barnmorskor och föräldrar och doulor som är engagerade och som verkar på många olika nivåer och plan i Sverige för att förbättra förlossningsvården. Går det bra? Vi har till exempel startat Sveriges första brukarråd som är med och påverkar förlossningsvården i Göteborg. Och en del av Födelsehusets verksamhet, det är syfte, det är att ge stöd till utsatta gravida, och det är doula kulturtolk. Och en doula, det är i huvudsak en stödperson, och hennes huvuduppgift det är att stödja under förlossningen. Så hon har kulturkompetens från sitt hemland och hon har kulturkompetens från svensk förlossningsvård. Och vi har haft ungefär, hur går det egentligen? Projektet. Nu, yes, det är bra. Och vi har nu 34 doulor som pratar 21 språk. Vi har bistått cirka 1000 födslar i Göteborg. Nu ska vi se. Och förutom själva doulautbildningen så har vi kompetensutveckling kring amning och kring kangurola bland annat, som är fokus på anknytning och hudmetod. Vi lägger stor tyngdvikt vid handledning och fortbildning. Kvinnor från utomeuropeiska länder som föder barn i Sverige, där är mer komplikationer. Och deras barn löper upp till 4 gånger högre risk att dö i samband med förlossning och graviditet i Sverige när de föder barn i Sverige. Och en studie från 2014 visar att kvinnor från låginkomstländer som föder barn i Sverige, där är det risk för ökad mödradödlighet. Och studierna säger att vi måste verkligen lyssna till varje kvinnas bakgrund. Hon kan ha med sig hälsotillstånd som vi inte är vana vid här. Och hon har med sig erfarenheter som påverkar hur hon söker vård i Sverige. Så doulorna, de kommunicerar på ett igenkännande sätt. När man är trygg så tar man till sig information på ett annat sätt. Så kvinnorna, de kan uppleva att jag äger informationen, den landar inom mig, och då kan jag också göra val. Doulan, hon går till kvinnans bakgrund, till hennes vårdkoncept, vad hon har med sig från sitt hemland, och också lyssnar in vad kvinnan för förväntningar och uppfattningar om svensk förlossningsvård. Och hon kan här också hänvisa kvinnan vidare. Och Doulan utgår från kvinnans tankar och idéer om att föda barn och bli mamma.
Och dolan kan också verkligen synliggöra varje pars egna resurser att bli föräldrar. Verkligen lyfta det, just det här föräldraparet och synliggöra det som gör dem till unika föräldrar. Och det är ju någonting som alla föräldrar skulle behöva i Sverige idag. Och dolan hon stödjer pappan så att han ska, den nyblivna pappan så att han ska känna sig bekväm i förlossningsrummet och kunna stödja sin partner. Så dolan bidrar med kontinuitet i vårdkedjan. Vi vet att en fragmenterad vård, det drabbar kvinnor som inte pratar svenska extra mycket. Så här är dolan kan vara med på ett mödravårdsbesök. Hon är med under hela förlossningen om det är möjligt, samma doula. Och hon kan ha återbesök och träffa paret på BB och stödja all information som man ger där. Och man kan även ha kontakt med BVC via doulan. Och doulan stödjer relationen för kvinnan mellan kvinnan och personalen genom hela vårdkedjan. Och vi har ibland på konferenser så brukar vi faktiskt låta en person lyfta sig för alla kontakter man har från det att man blir inskriven på mödravården till att man lämnar. Och när vi gör den övningen så brukar det vara 50-60 personer som reser sig upp. Så doulan får en betydelsefull roll när man i ett livsskede, när man som kvinna och födande är väldigt öppen för förändring men också sårbar. Internationell forskning visar att om man har kontinuerligt stöd under förlossningen så ger det billigare vård på kort sikt. Det ger färre kejsarsnitt, färre instrumentella ingrepp. Det ger billigare vård på lång sikt, till exempel genom att man vet att amningsperioden blir längre. Vi vet också att anknytningen blir bättre. Vi vet till och med att det stärker relationen mellan paret. Och det har ju en spin-off-effekt på våra doulor. Vi har en doula nu som är barnmorska, har blivit barnmorska. Vi har 2 doulor som jobbar som undersköterska på förlossningen. Vi har Ubba som jobbar på Kunskapscenter för jämlik vård också. Har en slags anställning där för att de vill kunna nå befolkningen genom oss. Men av alla positiva effekter så är det egentligen kvinnans egen upplevelse som är den allra viktigaste. Att hon går ifrån en förlossning med en stärkt upplevelse. Och vi vet att en kvinna med en stärkt upplevelse, det stödjer inte bara och stärker inte bara henne själv och det nyfödda barnet utan hela familjen. Så de ökade behoven som finns idag, de ger nya utmaningar. Och det utmanar oss alla att se över gränserna och att hitta nya lösningar. Så här verkar vi som civilsamhälle, som förening, in i det intima förlossningsrummet. Och det kräver en väldig lyhördhet, det kräver en dialog och en väldig respekt i mötet med alla kompetenser. Men när vi tillsammans, om vi utgår för just den kvinnan på just det här rummet och hennes behov, att det blir ledstjärnan i vår samverkan, då känner kvinnan också att det är samsyn. Att alla här på rummet är för mig just nu. Och vi vet att är man trygg så bidrar det till ett väldigt gott förlossningsarbete, till bra verkar. Så barnmorskorna de uttrycker att just att kommunikationen underlättas från båda håll, att det är väldigt avstressande som personal. Vi har initierat ett nätverk så det är de 3 förlossningsenheterna i Göteborg. Där har vi representanter, barnmorskerepresentanter och vi har 7 mödravårdscentraler som träffas hos oss på Mammaforum tillsammans med alla våra doulor och där vi utvecklar doula-kulturtag tillsammans. Men där vi också samtidigt har som syfte att vi bevakar hur ser det ut inne på förlossningsavdelningen idag. Är det så att våra kvinnor erbjuder samma möjligheter, samma vård som svenskfödda kvinnor? Och det är ju, vi är väldigt stolta över detta för att mödravård och förlossningsvård har ju olika huvudmän och möts normalt sett inte.
när det gäller ledarskap så det som jag vilar i och som har varit bärande och som bär hela vägen, det är att gå tillbaka till våra djupaste värden och att jobba i parallellprocesser. Så att om jag ser dolan och stödjer, synliggör hennes unika kvaliteter, så ser dolan mamman, och mamman blir sedd och bekräftad utifrån djupet så att hon känner att hon existerar. Det även har konsekvenser när hon blir mamma sen för det nyfödda barnet. Jag jobbar också så som till exempel när vi har APT-möte så börjar jag alltid varje möte med att guida personalen i avslappning. Så att dolarna ska ha upplevt och känna sig trygga med avslappning så de kan guida kvinnorna in på förlossningen. När vi har de stora dolamötena, så där också Eva-Maria är med, där jobbar vi jättemycket med till exempel välbefinnande för dolarna så att de får massage och kan uppleva det så att de också blir trygga i massage till kvinnan. Så de djupare värdena, de är universella. Och det är de som bär både i vår lilla organisation och när vi samverkar utåt med föreningar och andra organisationer. Och inne i de här mer slutna systemen som ett förlossningssystem är. Och jag skulle också vilja säga en sak som jag blev påmind om här när Carol pratade, att vad vi också gör det är att vara öppna i en process som pågår och se, även om inte jag vet vad är det som sker just nu, så måste jag vara vilande i det, att det är någonting som kommer att utvecklas här som är väldigt spännande. För om jag har en målsättning som går så här, så missar jag det. Och det är också väldigt mycket ett kvinnligt ledarskap, att våga hålla en process och se vad det är som håller på att utvecklas, även om det inte är synliggjort än. Så det är en kontinuerligt levande process, men som kräver väldigt tydliga ramar och väldigt tydlighet. Så det är nära relationer som uppstår på förlossningsrummet mellan dolan och kvinnan. Den skapar en tillit och det genererar ett förtroendekapital. Och det är förtroendekapitalet och empowerment från förlossningen. Det är det som hela vår verksamhet Mamma får vilar i. Och det är en öppen mötesplats i Bergsjön där vi erbjuder individuellt stöd om en kvinna behöver det. Vi erbjuder kurser av olika slag med fokus på den barnafödande perioden. Och det är en tidig insats. Vi når det ofödda barnet, vi når det alldeles nyfödda barnet och vi når den alldeles nyanlända familjen och den alldeles nybildade familjen. Vi erbjuder också svenskundervisning och där vilar svenskundervisning precis på samma grunder. Alltså på tillit och på empowerment. Så kvinnorna de vill lära sig svenska, de vill vara en del av Sverige. Vi vill inte dricka kaffe, vi vill in i samhället. Och detta har ju uppmärksammats så att vi har haft olika studiebesök. Och här är då Anna Kinberg Batra på besök för att se, är detta en modell som vi skulle kunna föra vidare? Så att inte kvinnorna har uppehåll i etableringsfasen, för så är det nu. Om du får barn så har du ingen svenskundervisning. Och får du ett barn till så står du utanför. Så vi har här bara några exempel på samverkanspartners. Vi jobbar lokalt och nationellt och internationellt. Här till exempel Rädda Barnen, där har vi pappagrupper tillsammans. Vi leder tillsammans Rädda Barnen och Doula Kulturtorg. Vi har gått vidare en EU-ansökan, där Födelsehuset tillsammans med Grekland och Holland, där vi ska förbättra mottagandet av gravida kvinnor som är på flykt och som kommer till gränsen. Och där ska vi utbilda doulor.
Vi samverkar nära med Nino Birth, Nino Academy i Sydafrika. Vi har varit där, jag och Maria har utbildat barnmorskor. Och Nils och Jill Bergman, de kommer regelbundet till Sverige på konferenser som vi arrangerar, men fortbildar våra doulor. I Kengurula, i hud mot hud och anknytning. Och vi är bara i begynnelsen av att förstå den påverkan det har att när barnet får ligga hud mot hud precis strax efter förlossningen. Hur det påverkar förmågan att ta emot positiva känslor och ta emot kärlek. Och epigenetiken stödjer oss att förstå att detta handlar inte bara om en livstid, utan detta handlar om kommande generationer framåt som vi har möjlighet att påverka. Alla barnmorskor idag pratar om att barnet ska ligga här. Men våra kvinnor som gick i svenskfödda, de behöver också stödet att kunna få göra detta valet. Och det är inte så lätt om du inte har fått informationen innan. Och i Sydafrika så ser de att en pappa som får hålla sitt barn strax efter födseln hud mot hud, där har man sett att det bryter våld i nära relationer som kan ha pågått väldigt länge. Så det är väldigt kraftfullt och det sker en väldigt stark anknytning väldigt snabbt om man lyssnar in föräldraparet så att det känns bra för dem. Så vi måste förstå att detta är ett fredsarbete och att kvinnors rätt till att få en god förlossningsupplevelse, en bra förlossningsupplevelse och barns rätt till att få en bra start i livet. Att det inte bara är en jämlikhetsfråga och en vårdfråga, utan vi måste lyfta det till ett högre metaperspektiv, att det verkligen är mänskliga rättigheter-frågan. Så i Sydafrika där har de ordspråk på gator och torg därifrån en flygplats. So if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. Och här ska vi se. So, if you want to go far, go together. Vi har också gjort ett koncept så att om man vill starta doula-kultur så att man får stöd av våra doulor och den kompetensen som vi har upparbetat. Och det håller ju på med Stockholm. Jag vill bara säga det att Stockholm har fått pengar. Halmstad och Malmö kommer att starta upp. Tack så oerhört mycket, Maria. En liten kort fråga till dig också. Vad gör att just du tänkte att jag ska använda min kunskap som barnmorska att göra det här? Nej, men jag har väl egentligen alltid tänkt att något lockande att jobba ute i samhället. Och jag tror att vi som jobbar inom vården, att vi mår väldigt bra av att det finns möjlighet att göra någonting ute i samhället med vår vårdkompetens. Så det är väl en, men sen är det ju som barnmorska att brinna för den här frågan som är den huvudsakliga drivkraften. Tack så mycket. Då har jag glädjen att jag har läst om ditt arbete, att det är en patientgrupp som är, jag förstår, väldigt stor. Men